Vi avslutar avsnittet om vem som är borgenär med att då titta på hur skriver ni om ni ska upprätta ett skuldebrev beroende på vad ni vill att det ska få för rättsverkan. Alltså om det ska vara ett löpande eller ett enkelt skuldebrev och vilken typ av löpande i så fall. Och om vi tar enkelt skuldebrev, ja då skriver ni helt enkelt till Kalanka betalar jag. Så skulle jag skriva det, så skulle jag alltså skriva till Kalanka betalar jag, Daniel Högvall och bla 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 med resten av bestämmelserna som vi kommer till i kommande slides här. Kommer bygga ihop allt det här så att det till slut blir ett färdigt exempel på hur man kan skriva ett skuldebrev. Om man ska skriva ett innehavarskuldebrev så skriver man alltså till innehavaren av detta skuldebrev betalar jag. Och ett orderskuldebrev till Kalanka eller order betalar jag. Det var det om vem som är borgenär. Vi går vidare i kommande slides med vad man mer bör tänka på när man skriver ett skuldebrev.